Energy. Hit music only. Hej! Hey. Vi ska stå lite närmare varandra. Okay. Kan inte du ge oss en liten så här presentation av dig själv och typ droppa någonting som vi inte vet om dig? Oj, jag heter Jonathan Hellberg, är 21 år, kommer från Stockholm, uppfödd i Farsta och har hållit på med musik i snart 8 år nu. Sen jag var ungefär 13 började jag där i grundskolan. Och något som ni inte vet, jag har inte sovit någonting i princip innan jag kom hit. Nej, sov typ en 2 timmar i natt för att vi hade sån tidigt flyg. Så vi är rätt trötta. Ja. Men så nu är vi i Amsterdam. Vi ville ju stå ute men det var lite regnigt. Det är väldigt regnigt. Så vad är planen i Amsterdam för dig här på ADE, Amsterdam Dance Event? Vi ska ha lite möten med olika folk, bara i branschen så där. Träffa människor som vi bara snackar med på nätet liksom. Massa producenter och DJs som är här och folk som skivbolag som man har jobbat med tidigare som man inte träffat face to face än liksom. Och, ja, det är jättekul. Superkul. Det är första gången du är här på. Exakt, det är första gången. Jag var i Belgien förra året på Tomorrowland. Och Belgien och Amsterdam är lite lika men inte så. Och det är inte ADE liksom. Och ADE är ju mycket fetare. Så ja, det är jättekul. Fan vad fett. Och du, alltså, du har ju en tajt relation med Tiesto. Jag vet att han är i stan. Kan inte du berätta lite om din relation till honom? Han är ju supportat mina låtar rätt mycket. Vilket är superkul. Han har supportat en låt som jag släppte förra året. Och några remixer och lite sånt. Jag har ingen så här personlig relation till honom än. Ska ni träffas? Det vet jag inte. Det styr min manager upp lite. Vi får se hur det blir. Det är lite så här, man har fått den viben lite från folk här att det är lite så här, det blir om det blir liksom så här. Det är lite ja, det blir som det blir liksom. Men kul att han supportade dig. Mm. Du har ju den här låten The Girl. Tror du att det var liksom starten i din karriär? Att det var det var inte starten riktigt, men det var helt klart ett väldigt stort steg framåt. Det var då andra producenter och andra DJs och folk i branschen verkligen så här bara, fan, bra låt liksom, vilket var superkul för det är liksom det har inte riktigt hänt förut, utan då har man varit med den här snubben som bara släpper låtar och ingenting händer. Men hur kändes det då? Var inte det liksom helt... Helt fantastiskt var det. Ascoolt. Jag hade ingen aning om det heller. Det var liksom skivbolaget jag släppte det på som heter Monster Cat som är kanadensiskt. De sa det att men den här låten tror vi på. Och jag bara okej. Jag skickade kanske 6 låtar till dem och så valde de den. Och jag hade ingen aning om att det skulle bli någon grej alls av det, men det blev det ju, vilket var askul. Det var ju ett samarbete med en tjej. Har du några fler drömsamarbeten som du bara, nu när du verkligen du är här, du ska mingla, ready to mingle, vem vill du samarbeta med? Vem? Alltså producentmässigt så... Ja, artistmässigt. Folk som inte troligtvis är här, vilket är mer pop, liksom popsnören. The Weeknd till exempel. Ja, är dröm collab. Och sen skulle jag säga Ed Sheeran också. De två är topp just nu enligt mig. Ja, Ed ska ta en liten paus tyvärr. Ja, just det. Men The Weeknd, honom tror jag på. Ja. Skulle du någonsin bli starstruck om du träffar någon? Vem skulle du bli starstruck av? Jag skulle nog rätt enkelt bli starstruck. Jag är inte så världsvan som andra DJs kanske är. Men vem som helst egentligen tror jag skulle bara bli impad av att träffa. För jag lyssnar på så mycket musik av folk som också är här, liksom andra DJs. Så det är häftigt när man väl ser dem live. Liksom. Ja. Så nu, du är 21 år, det är ingenting. Vad tror du att du kommer vara någonstans om ett par år? Kommer du fortsätta i samma genre eller? Eller du kanske inte gör musik då? Nej, jag tror jag hoppas att jag kommer göra musik och att jag fortfarande vill göra musik. Förhoppningsvis fortfarande vara inne i dansgenren liksom. Sen så vart i dansgenren, den är väldigt bred liksom, så man vet ju inte riktigt vart man landar där. Troligtvis fortfarande house, men ska försöka fokusera en del på pop också. Skulle vilja producera åt andra artister som bara sjunger. Ja, men till exempel The Weeknd och Ariana Grande och alla dem. Liksom. Ah, aim for the sky. Jag gillar det, Ariana Grande. Det måste man ju göra.
det är, alltså, något annat skulle ju bara vara att ge upp tidigt kanske. Gud vad häftigt, jag gillar din energi. Jätteroligt. Ja. Och jag menar, för du har aldrig varit i Amsterdam. Nej. Nej. Hinner du gå och se lite av staden? Vi har varit ute nu idag och bara så här kollat in alla olika delar av staden och bara promenerat i hela dagen liksom, flera timmar. Och det är ashäftig stad alltså. Det är väldigt speciellt liksom. Det luktar, du tänkte att det luktar weed. Ja. Det luktar faktiskt weed överallt här. Om det inte luktar weed så luktar avgaser. Ja. Det är antingen eller liksom. Ja. Det är en speciell stad. Ja. Skulle du kunna tänka dig att bo här? Nej, det tror jag inte. Men absolut komma hit några gånger om året och bara hälsa på liksom. Så sista frågan, för någon som är mindre insatt i själva musikskapandet, som jag alltså. Hur ser det ut när du sätter dig ner och skapar någonting? Alltså det är rätt annorlunda från gång till gång som de flesta producenterna säger. Liksom, antingen så har man en sångerska eller sångare som redan har spelat in någonting som man gör en låt utav. Liksom, de kanske bara har en grund på en minut av en låt och så bygger man på det. Eller så börjar man bara sätta sig vid pianot och försöker komma på några melodier eller ackord eller någonting sånt. Liksom. Det är väldigt olika. Eller så börjar man med bara så här, bara ett ljud liksom, och bara tycker att det är fett. Liksom. Och försöker experimentera med nya grejer och så. Men för det mesta är det bara så här, sätta sig vid pianot och komma på någonting nytt och fräscht typ liksom. Ja, häftigt. Ja, jag tycker det är så kul att ni har den skaparförmågan. Och för det tycker jag är fantastiskt. Tack så hemskt mycket. Du ska få vidare ut i regnet. Tack. Tack så mycket. Energy. Hits music only.